Det är folk med, det är folk med. Två lag. Sen. Ja, de är framför oss, lol. Alla de är på taket. Ja. Jag slår ner han. Just det. Var inte en jävel. Just det. Oj, klocka på mig. Bakom dig, bakom dig. Va? I garage eller? Jag antar det. Jag blev skjuten i ryggen. Fan vad han. Han är nära. Jävlar. Tjena. Bad lolboy. Ja, du är fan bad, fattar du. Måste vara till lag högst upp, va? Jag såg han till högst upp. Vi där att nej. Oh, jävlar, de är uppe, uppe. Kastar huvud om de jävlar. Jag behöver väska. Här, mitt vid... Ja, de är uppe. Fan, är du där? Är väska där eller? Ja, i lobben. De drar i hällen. En downad där uppe. Med högst upp alltså. Nej. Ska någon med i hissen eller? Kommer. Ja, de är ju vid hissen fan. Med högst upp här. Nu är rock rock alltså. Ska vi bara dra eller? De måste ju springa också. Kör upp hissen! Jag har ju redan kört. Åh jävlar, katten. Ja, ja. vi skiter i det. Kolla, de är gangsterklädda och sånt här uppe. Minst två. Fan, inga buler alltså. Är du kvar där inne, Mire? Nej. Jag är ute och håller på och lotar. Händer uppe fortfarande. Ska en bit. Vi har en fyrhjuling här. Vi tar honom och bara dra en bit. Jag är upp till husen bara. Eller? Vad fan? Där var de högst upp eller? Ja, typ. Ja. Måste kolla på oss nu. Han träffar mig alltså! Där. Jag har fortfarande en jävla väska. Helt sjukt. Gånger tre här ute. Alltså jag är fast här. Ska jag komma och hämta dig eller? Med de där jävla fittorna. Jag kan ju dra ett play och komma och hämta dig. Jag har börjat kuppa nu, jag hoppas de inte är bakom mig.
Behöver inte köra. Åk ner. Åk ner där. Tjena. Jag hoppar ner nu från taket. Ja. Vi kör då. Det är till fyrhjuling här. Du får ta den Mire, så jag tar upp skåva. Ja, man tappar AP till den. Spring in ner på vägen då. Fan, när man hämtar fyrhjulingen på stranden, då tänker man nu man med i Baywatch. Kom hit nu, Hasselhoff. Någon... Kast någon en yxa efter oss? Visst lät som... Hörde du klinget? Nu igen! Stanna här. Åh! Oh. Det skulle vara nice att göra zombie-eventet sig för armor. Det är döda zombies här. Det är lånat här alltså. Alltså jag har en shotgun som andra har för... Det är folk! Han är träffad. Jag vill tre armor två gånger. Nedanför eller? Han är bak, han springer bort. Han är, taggad. Jag nedar. En är taggad med mig. Taggad igen. Sidan. Han är på min kropp. Han är ingen armor kvar. Ah, han kommer upp här. Jag gillar. Dead silent. Åh herregud. Åh död. Det är en till någonstans. En till där! Alltså det där var... Ja. Det var ett play kan man ju säga. Han jag drog här, såg du han eller? Ja. Holy shit. Tack. Den hade korska, den tar vi. Ja, shotgun, den levererade ju för fan. Fanns det någon mer sniper eller? SDM droppade jag. Jag hade en outlaw. Fan dog du här? Är det här du? Bakom stängslen någonstans. Jag drog ut på gräset. Hon hoppar över stängslet. Ja. Där nere till höger någonstans med. Behöver dra. Vi har ju fyrhjulingen. Ska vi ta den en bit eller? Kan vi göra. Få skjut Johan före. Vill ha tagit den. Docks, tror jag. Ja. Är det du skjuter på? Ja, de är högst upp på den här jävla mittengrejen. Träff
upp en. Knock en. Snyggt. Ser inte mina buder går alltså. Träffan igen. Träffa en igen. Träffan. Död. Jag tror det kommer folk northeast om oss alltså. Kan ju. Sköt folk där förut, jag går upp på kullen och kollar rygg. Kommer. Ser rätt lugnt ut alltså. Du, ska vi ta fyrhjulingen en bit alltså? Nej. Vi ska fan... Nej. Ja. Då dör vi. Du är för bilkåt alltså. Rally Fred. Du, har du 762 eller? Nej, jag använder det. Ja, jag har 35 buder. Droppa lite då. Hur fan kunde jag missa det? Droppa 60. Tack. Fan vad de kommer vara i det huset nu alltså. Nej, ser ingen. Borde försöka ta det va? Ta det där nere till höger. Mm. Nu är det öppet du. Level 2 armor. Nice. Lighthouse va? Level 2 armor, fy fan vad sjukt. Vadå, level 2 i det här huset? Ja. Poppar traumers. Det var ju liksom en till som var i docks. Jag tror det var två till. De springer, de springer! 289. Vi borde chilla tills de kommer hit. Eller... Nej, i docks. De springer hit då tror jag. Okej. Parkeringen eller ja. In i själva? Ja, de var typ 298 typ eller något. Nu ser de inte. De var ju de här vita husen längst ut. De har en båtjävel där. De är i husen bredvid oss. Jo. Fan är det dock. På vägen är det. 327, de skjuter på dem från docks. Utanför huset, 79. Va? Han är knockad. Alltså vart kom mina skott? Han dog. Båda dog. Alltså jag såg hur man det där. Vilka där, det var lite sjukt. Fönstret, 78. Ja, de i docks, de har ju jobbigt nu alltså. Ja, det är de bara jag tittar mot just nu. Taket andra sidan. Jag downar en. Andra taket, aj. Det var jävligt. Han är downad.
Ja. De pushar oss. Tagga ner för. Köper den andra. Så. Downad. Han är ner för. Jag försöker pusha han. Han är död. Ser inte om det. Ljuset. Nice. Jävla bror alltså. Jävlar, den här hade trauma kit. Har den där något bättre sikte, typ gånger 4 eller något? Ja, gånger 4 och gånger 3. Ja, upp gånger 4. Jag får inte upp det. Ja, jag tar det, jag tar det. Hade den andra något... buler, 762. Vet jag inte, kollar jag inte. Jo. Oh. Jag har 150 nu. Går upp i husen alltså. Ja. Let's go boys. Var det någon med väst där? Knockad på samma fönster som du knockade en förut. Mellanvåningen liksom. Taket längst bort. Fan. Yo icons. Mellanvåningen pikar ifrån. Hej Kojo, Conny. Hello all. Har du paladin? Nej, korska. Har du paladin buler? Vad fan är det för buler? 50. Ja. Ja, jag droppar. Bazooka. Tackar. Andra taket. Fan, vi ska krossa. Men det ska vi dra ett play och ta båten alltså. Vad är det med dig och en är knockad utanför? Vad är det med dig och fordon alltså? Men det är ju play. Men ska vi simma under bron då? Nej men vi kan ta båt, men det är alltid fort. Nej, utanför! Ja, ah, men vi tar upp, fan! Taggad. Downad. En var knockad vid bilen förut. Is the jumper? Andra sidan. Oklart vart. Han träffar mig. Han hoppade ut nu den andra. Simmar du eller? Nej, jag väntar på han här borta. Bakom oss! Två pers! Båda dörrar. Ovanför. Han hoppade in. Jag fick ju bara en av dem. Nej, det är, han är utanför. Död. Död. Fucking smoke. Jag har en smoke kvar. Nej, jag har fan fler. Fan. Jag dodgar buler alltså. En på stranden, Fredrik, till höger. Jag kan inte se. Alltså, oh. Va? En till där. Två är till där, en downad. Han är i gasen. Alltså, en till vid stenen. Mina skott! Huset också. Jävlar alltså, nu har jag ont. En är till höger. Det är två singlar kvar. Ja. Taket. Är han kvar till höger eller? Han är taggad två gånger. Ja, alla tre är taggade. Fucking dö! Det är två kvar. Ja, det är en på taket längst bort till vänster och en vid stenen där borta. Bakom den högra stenen, Mir. Va? Alltså, vad är det med... Taket dö. Han är till höger. Träffade ingen väst. Jag pushar. Han springer nu. Snor min kill. Åh, jävlar. Det var ju inget svårt. Fan, vi är bra, grabbar. Och du vill ta en fucking båt. Ja.
Sen kommer jag på, fan vi är ju bäst på det här spelet. Du och jävla fordon alltså. Det, ja, jag gillar det. Och AIDS. Jävlar vad det smälldes folk där alltså. Ja, jag vet inte. Alltså, späckar någon mig eller? Vart kom mina skott ibland? 3432 damage. Den är ju skön. Fin. Sorry icons. You have to learn Swedish, my friend. Bara 1700 enligt. Fast det blir dubbelt. Tror jag. 3432 delat på 2 lär ju vara runt 1700. Ja, det är för fan 13. Jag hade 13 kills. Ja, jävlar. Fick lite COD kills där i slutet. Mm. Så hoppa och studsade. Ja, du snodde väl en 6, 8, 10, 12 från mig eller något. Ja. Jag gjorde 3768 damage. Ja, mitt rekord nu. Nej, det fan vad kul. Ja, jag det gick bra där.